And
Lagen av Kristi och det är en tid som har viken nummer 16 som får gå upp till det. Thank you.
Till Karl-Helge, assisterande 13, och så vidare.
stycken utvisningar för Ruffin, en i tillfälligheten och en 86 till Husqvarna och en i vatten och en 26 i vatten. Filip fast. Thank you.
Royal Tyresö-Hamn-Eken-Fenet, Magnus Johansson, assisterad av 86 till Karlund.
Thank you.
Yeah.